Tjo, ja, den släppte sig själv. Löste det sig? Ja. Ja, jag har en. Gött. Hej och välkomna till den här Mårten testar. Idag är jag i Sunnedams sportfiske som ligger utanför Knäred. Och har fått ett par timmar på mig här innan det blir mörkt och hinna fiska lite regnbåge och testa på fisket här. Och min kompis Stefan Persson är också med. Men han kunde inte slita sig och komma upp här och vara med i introsnacket. Och han står där nere och drillar fisk, tror jag. Men Sunnedam, ni kommer att se här, fantastisk anläggning. Så jag tar med er på en rundtur här så får ni se hur det ser ut här. Ja, och här vid entrén så sitter det då en skylt. Sunnedam sportfiske, välkommen. För information och bokning www.sunnedam.se. Martin Ahlström heter han som har det. Och mycket trevlig kille för övrigt. Nu går vi och tittar där inne. Ja, och här på tomten då så finns det ett antal stugor som man kan då hyra och bo över i. Så har man kan man fiska kväll, övernatta och sen fiska morgon, förmiddag om man nu vill det, eller beroende på hur man har kommit överens med ägaren här. Och stugorna, ja, det är vanliga enkla stugor med småsängar. Här är 3 eller 4 sådana småstugor. Här kommer vi då till själva storstugan. Här är ett fint uterum om det är dåligt väder eller om man har med sig sin partner eller så som kanske inte är lika glad för att fiska. Då kan det ju vara bra att sitta här och ta det lite lugnt. Här är dörren in till storstugan. Vi ska dra igen här så inte myggen slinker in. Och här inne har vi då 3 sängar i det rummet. 3 bäddar i det rummet. Och så ett litet kök, spis. Kaffekokare, det är viktigt för många har jag förstått det som. Lite porslin här. Så, ja, ett vanligt standardkök helt enkelt. Här är mikrovågsugn och en liten tv. Också lite en karta över stället här och så vidare. Lite olika diplom. Så tack så mycket för att vi har fått vara här. Här är ett mini-WC med en liten duschkabin. Det var det varmt inne för det är där varmvattenberedaren är. Men så här ser det ut. Så det ser ju ut som att för oss fiskare så duger det alldeles utmärkt för att vi kommer ju ändå hänga mest ute vid själva dammen. Här borta då bakom den ena stugan så har man då en rensvask med rinnande vatten och här är tunna för fiskavfall. Här hänger till och med en våg så man kan väga hur mycket man har fått, för man betalar väl per kilo om jag minns rätt. Jag ska kolla upp det. Och sen är då en frys här som är igång faktiskt, så att man kan frysa in fisken som man får om man nu är 2 dagar eller något sånt så, och får fisk direkt, så kan man frysa in den och ha den där. Där nedanför kullen ser ni en stuga till och i bakgrunden där ser ni kröken där vi börjar fiska. Ja, här i Sunnedam så är det faktiskt så att här bakom går en å som där är rätt så bra tryck i och där är ett naturligt bestånd av öring i den. Och lite längre upp där så har man lagt betongrör som går under själva ån sen. För högre upp på höjden så är det betongrör som går under ån och som sen trycker upp vatten här i denna, den överste dammdelen eller vad man ska säga. Och sen blir det då ett rinnande vatten ner till själva huvuddammen. Så att det kommer hela tiden in friskt åvatten här. Och även här uppe i den här lilla
lilla första dammen så finns det regnbåge. Vi har sett fisk som har rört sig här i dammen här. Så jag gör bara några kast här nu så får ni en liten koll på hur själva sträckan ser ut. Så detta är den översta där vattnet kommer in i systemet liksom. Sen rinner då vattnet ut från den översta dammen här och sen ner till, så blir det som en liten ett lugnare parti av ån här. Oj, tjo, ja, den släppte sig själv. Löste det sig? Ja. Ja, jag har en. Gött. Det var en sån du körde i början, va? Det var det. Mm. Och så den rosa. Ja, den har nog varit. Jag tror inte det har så stor. Ibland brukar jag skita ner dem med grus så de ska bli mer naturliga. Ja, fan vad var knott och skit. Ja. Ja, vi har ju bara ett par timmar på oss nu på kvällen här. Så att vi skulle vilja få ett par fiskar till på filmen. Det är svårt att hitta rätt. Det är fisk som går och käkar inne vid kanterna, har vi sett. Men vi kan inte riktigt komma på vad det är de tar. De nappen vi har vi haft på en rosa vanlig standard regnbågsfluga. Det här är så mycket knott. Oj, där kommer en till. Ja, en till, Stefan. Ja. Ja, en dubbeldrill. Ja. Ja, men kom här med dig. Ah. Det är ju en jävel till att kämpa. Vi kunde tagit upp den här någon gång. Ja, jag ska visa. Min favorit, den gröna. Är det? Jag tror det är den röda.
Eller den rosa. Vilken catch and release. En stor som gick upp här vid stenen står nu med. Snyggt. Så, nu har vi prövat oss fram i själva åfåran som går ner. Stefan han har fastnat där. Han har gett sig tusan på han ska ta en av de fiskarna som går inne vid kanten och betar liksom. Men det verkar vara smockfullt med fisk. Det vakar och plaskar och så hela tiden. Så är man en riktigt bra flugfiskare, vilket i och för sig Stefan är, så kommer man nu få massor med fisk där. Själv är jag lite mer medioker. Så att jag kör, nu ska jag testa ut i själva dammen. Dammen är ju ändå hyfsat lång och stor så att jag vet inte hur många personer som går in här, men jag ska kolla upp det också. För att det känns som att det är ganska gott om plats och det är otroligt välskött med bra kastytor när man flugfiskar. Och för övrigt så är det bara flugfiske tillåtet. Det var någonting som drog i den tror jag. Nej, vad händer här nu? Aj, där hade jag en. Så, nu är det tidig morgon här i Sunnedamm. Solen har inte gått upp riktigt än. En fantastisk morgon. Ganska kallt. Det måste ha varit lite så på gränsen till nästan... Alltså det måste säkert ha varit under 5 grader i natt. Så vi kör på här en liten stund förmiddag eller på morgonen här. Se om vi kan få några fler fiskar. Nu står jag, nu har jag gått allra längst ner i änden på sjön, eller i dammen. Och här är det då som djupast sägs det 3-4 meter. Där är i alla fall 1 meter här inne vid kanten. Där var fisk nu. Sen är det så att den här ån som rinner här bakom den har ju ett naturligt bestånd av öring. Och här ingår denna sträckan i fiskekortet som då
är här längs dammen så att man kan testa lyckan även här. Tänkte jag ska bara visa det. Jag kan ju inte sånt här fiske så jag räknar inte med att få någonting direkt. Men jag kan ju alltid göra ett försök. Ja, och nu med den drillar den så kan jag passa på att tacka för att ni har tittat på filmen och glöm inte prenumerera på kanalen så att jag får lite inspiration att göra fler filmer.